Front. Okej. Vad skulle du... Nej, hugga så igen. Fy fan vad vidrigt. Jag kan inte din kamera. Ja, det är exakt samma som den. Ja, men den här han på den. Han gör det. Men jag vill också... Fast jag är... Peringen där, du bara snuddar nu. Oj. Så ja. Så ja. Whoop.